Namn? The Moniker. Ja, jag har lite fakta här. Du är född i Norra Hammar, uppvuxen i Jönköping, boende i Stockholm, kom fyra i Idol 2007. Har två stora systrar, är beroende av snus. Men herregud. Ja, precis. Herregud. Det heter ju din låt som du ska uppträda med här. Oh my god, eller hur? Ja, visst. Mm. Va? Va? Oh my god. Oh my god. Men det har vi ju redan en låt som heter med Le Kids. Oh my god. Du får helt enkelt byta låt och ja. Har vi lite förslag här. Ja. Var bor du, lilla råtta? I en hatt. Grattis! Ja. Bra! Det där är en topplåt. Ja. Här ser jag någonting som verkligen bekymrar mig. Är det här verkligen sant? Vart? Har du hoppat av gymnasiet? Oj, oj, oj. Det är ingen bra. Nu måste du gå igenom ett gymnasietest på 30 sekunder. Historia! Västerås riksdag, 1527. Svenska, presens nutid, imperfekt dåtid. Engelska, hello, how are you? Very well, thank you. Grattis till studenten! Fy fan vad vi är bra! Tack så jättemycket. Otroligt bra. Alltså det här håller vi tummarna för. Ja, det är du. Jag håller för öronen. Ja, jag menar det. Melodi nummer 6. Oh my god. The Moniker. Such a beautiful surprise, girl. I cannot get enough. Want to explore the world with you. You, you're the only reason that I'm here. Yeah. Every day I think about you, and I know why. In this world there are no words for me to explain my feelings for you. You're my queen, I'm your king. You're the world. The